balans. Nej, vi slipper, säger Bamse. Bra. På ett sådant här äventyr är det bäst att Bamse har dunderhonung med sig. Och de går upp till gamla farmor och flyger ut genom fönstret. Bra, vilken kille. Oj, ja. Ser de i sin kikare. Plötsligt upptäcker hon att de har glömt honungsburkarna. Bamse kan inte jaga en häxa utan dunderhonung. Spring efter honom med burkarna. Du är duktig. Katte Jansson, huset undrar hur troll och häxor ser ut. Och de är inte rädda för att de ska träffa några. Stå. Men de sätter ändå burkarna. Åh, Kära. Pigge. Stå. Ja, du är jätteduktig. Oj. Förbi trollens svartborg. Så in igen. Kolla han ligger med tassen. Filmar du det? Mm. Stå. Bra. Nu ser de vaktborg. Duktig du är. Nu måste de gå förbi för att komma in i trollskolan. Stå. Stå. Bra. Ligg. Utan dunderhonung i magen är jag bara en vanlig liten björn. Jag ska Bra. springa ifrån dem. Bra. Så. Det Ligg. gick. Ligg, Hille. Nu Här. gäller det Ligg. att komma ut Ligg. innan de får tag. Ligg. Det blir kanske inte så lätt. Bra. Bra. Du är duktig alltså. Bra. Ja, nu behöver de hjälp att komma därifrån, säger Skalman. Tar fram en pilbössa, binder en stållina vid pilen och... Bra. Bra.